jättefin räddning från Karlgren som sträcker ut i sin fulla längd ännu en gång. King i djupled går Boman och Boman är ren. Här kommer Boman och då räddar Karlgren. Det där är en stor rädd. Vi tittar på den igen. Underbar framspelning från King. Och Boman har tid på sig. Men ni ser, tidigt går han dit. Han läser sönder Boman. Karlgren sträcker ut och använder högernäven på ett bra. Ja, han hittar Anders Svensson med vänstern! Och det är en jätteräddning av Karlgren! Vänsterskott av Svensson, enhandsräddning av Karlgren. Det är en jättefin räddning från Karlgren som sträcker ut i sin fulla längd ännu en gång. Tar sats och klipper till! Och tvingar återigen Claesson. Ja, tillbaka till Brodell! Och vilken räddning! Vilken räddning det där är! En enhandsräddning. Du tar en straff. Om vi börjar där, kändes det som att vi hade matchen då? Ja, när man gör en straffräddning så vill man vinna en match också. Liksom. Och sen att vi inte kan hålla undan och de får göra 2-2, det är riktigt surt faktiskt. Och det är vem om inte Gichard Molins. Han ska bara sätta dit den där. Men Patrik Karlgren som blir poängräddare eller vad nu blir. Tack vare det. Jag höll på att säga att Karlgren måste göra de avgörande räddningarna. Här gjorde han det, men direkt... Tjena, Patrik Karlgren här. Nu fortsätter vi jakten mot guldet och vår första nolla på hemmaplan. Hoppas vi ses på Friends Arena den 2 juni. Och vilken räddning! Vilken räddning det där är! En enhandsräddning av Patrik. Nummer 6, nummer 6. Helt på snö, nummer 6.